another Mac. Get up, what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad, moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record. Stage light, going shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the Fortrack busting. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, we go spread it across the country. Yes! So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up. Ja, där var underbart. Daniel Aron som and I'm meeting at the beat like I gave a little speed to a great white shark on shark. We rock, time to go off, gone. Deuces, goodbye, I got a world to see. And my girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer, nah. I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people. Now sing this song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was yesterday. Ja, vad underbart! Daniel Aron för IFK Luleå som gör 2-1. Jättefint avslut av Ahonen i serien faktiskt, reprisen här. Med ja, känsla han vart målet verkligen här. Och vi visste ett svårt avslut. Han är helt fel här. Ja, målskytt. Jag tog en rensning, jag åkte upp i luften lite som hamnade någonstans på mitten på mittplan. Och då åker jag ta ner den. Och springer, jag har väl två spelare bredvid mig, men jag lyckas springa ifrån dem och peta och sticka ifrån dem. Och så ser jag att målvakten kommer ut mot mig och han är rätt långt ut, så tänker jag dra honom. Och det gick ju bra det här. So I'll run.
Oj, det är straff. Straff till Kalmar. Oj, vad bra. Med en fram till Pettersson som avslutar kraftfull. Vilket vackert anfall av Kalmar. Där Daniel Aonen spelar fram Alexander Pettersson som stänker bollen med. Nej, men det är underbart att se och vilka fina intentioner. Och det är den här Aonen då som är lite navet där inne, lagkaptenen som tippfintar och så släpper han in yttersida. Exakt och perfekt tajmat. Och sen är avslutet, det är bara att njuta av. Rakt upp i första krysset, boom! Läcker framspelning och ett kliniskt fint avslut. Oj, en fin hörna. Hitta på någonting med den här hörde och Kalmar tränaren skrek där nere och då hittade de sannoliken på den. Där är läckigt förvaltad. Herregud. Titta på den där, titta. Där kom det hänger. Ja, vilken fint träff. Smart placeringen ska vi säga. Alltså inte bara på chans utan den där skruvar han in precis där han vill ha den. Det är ett riktigt vackert hörnmål. Aonen. Skriver mål kan nu då, en av matchens stora profiler. Aonen, han bjuder... Oh! Han skulle bjuda på någonting alldeles extra där. Han ville lobba in den där. Daniel Aonen. Det var lite fel målvakt att pröva det där på. För den här målvakten ser riktigt, riktigt vass ut som spelare. Han har agerat, tycker jag, på dem som mer som en utspelare. Och det är klart att Aonen är fantasifull. Han ville hitta på något speciellt att bjuda på. Och kan den här bollen mycket fint. Så kan han utmana in då Alexander Pettersson mot... Jo... Sätter in den där mot Aonen. Aonen får ett jätteläge. Aonen gör 2-0! Vilken passning av Pettersson. 2-0 Kalmar. Nej, det är helt briljant anfall. Alltså, fantastiskt fint. Och det här långa uppspelet som Alex Pettersson då suger ner på one-touch. Det är riktigt, riktigt. Och sen titta vilken kontroll han tar på den där Aonen. Och visa sin specialbegåvning. Där har du det första tillslaget du talar om. Ja. Titta på Aonen. Först Pettersson som gör en jättefin prestation. Men där, titta där. Hur han suger in den där. Och har full kontroll på första touchen. Och sen kan han bara liksom lägga den där han vill ha. Vilket fint mål. En bra match. Ingen tvekan om det. Jag bara hoppas att Kalmar kan höja sig lite. Ett misstag som Aonen kan peta fram bollen till snabbe Wang. Polisförsvaret hinner emellan i form av Stefan Juli. Forcerar ut den här bollen. Vi tittar på Kalmars stora chans här, så här långt i matchen. Ja, det är Aonen då som kommer, Aonen som kommer in och sen den där fina framspelningen som Alexander Pettersson får precis. Titta här, här är mål. Här är mål för Kalmar. Det är drott. Hörnan som följer. Kalmar tar ledningen.